denna gången på Stina. Och rider för Helsingborg. Har ni elev till Thomas? Jennifer heter flickan, en jätterar tjej är det. Vad sa du att hon heter? Jennifer. Okej. Det är lite nära här. Nej. Samma fel. Många som river den eller? Det är tredje gången vi kan göra det. Där går troll är det. Och det är 4-5 på tiden.